Andersson, årets hallänning, den första årets hallänning. Ljudet vill inte ta slut. Ja, ni har nog lurat och tvingat dem komma hit. Och så att det är lika pinsamt varje gång faktiskt. Stå på en fotbollsplan och folk applåderar efter matcherna, hela laget. Det är en sak, men så här är det alltid pinsamt. Så att, det är det. Stort grattis Janne Andersson, årets hallänning. Tack så jättemycket. Det är mycket stolt och glad för detta. Framförallt att folk har röstat på mig. Passa på att tacka alla som har gjort det. Det är jätteroligt. Ni har blivit hedersmedborgare innan min hemstad och gör ju allt för att skydda Halmstad ute i den stora världen, inte minst dialektalt. Det är roligt när man står i olika sammanhang och säger spåt och tåg och sånt. Folk kov med bröd, det är bra grejer. Så det tänker jag fortsätta med. Jag råkar ha ett jobb som väldigt många är intresserade av och så har det gått hyfsat för oss. Det hänger väl ihop med att folk då tycker det är lite roligt och är glada och gillar det vi gör då med landslaget. Det är fantastiskt roligt. Hur har du lyckats? För du tog ju landslaget åt en sensationell kvartsfinal i VM. Och nu har du tagit laget till EM också. Ja, vi har gått in. Tillsammans. Nej, men tillsammans är väl det. Alltså jag använder tillsammansbegreppet enormt mycket, att vi är tillsammans, för fotboll är ju faktiskt ett lagspel. EM som ska bli jätteroligt att ha ett halvår här och planera och jobba och förbereda och se fram emot det. VM var en fantastisk upplevelse, det har ju triggat en till att vilja vara med igen. Jag tror alla människor mår bra av att det är ordning och reda. Det är bra om vi har bestämt en tid till exempel, då folk kommer på det klockslaget, att de inte kommer en kvart senare. Sådär. Är Janne arg då? Jo, nej, inte arg, men man, gör det, man brukar inte göra det mer än en gång. Nej. Att vara den där första årets hallänning, hur känns det? Det är väl lite roligt i och för sig. Alltså, att vinna är ju alltid roligt, att vara etta kan man vara bra då. Men nej, jag är som sagt, jag är jätteglad för detta. Och jag känner mig verkligen fortfarande hemma när jag är i Halmstad och Halland. Så att, jag är glad för det. Du kommer ju sitta på Halmstad City flygplats, alltså inte personligen. Ett porträtt på dig som den första årets hallänning. För det kommer vara en hel vägg. Hur känns det, alla som kommer till Halland och Halmstad? Ja, det känns väl sådär pinsamt det också. Hur ska du fira det här nu? Nu ska jag sätta mig i bilen och köra hem till mitt andra hem. Jag brukar säga hem om Halmstad, men jag har ju ett hem på Lidingö också. Så att jag ska hem där och sen ska vi ha lite personalavslutning på vår lilla landslagsavdelning ikväll. Så det ska bli jätteroligt. De ska få höra lite Halmstad-historia och Halmstad-anekdoter där. De är trötta på mig, men det ska de få höra. Janne Andersson alltså, årets hallänning, den första utav dem alla. Ja!